Sen. Ja. Så är det kul att du är här. Ja. Varmt välkommen. Kul att vara här. Tack så mycket. Och du har suttit länge nu i kulturutskottet. Hur länge? Ja, jag kom in i riksdagen 2002. Sen har jag inte varit i kulturutskottet hela tiden, men nästan. Okej. Mm. Jag har varit i trafikutskottet och jag brukar säga en del, titta på en, det är två helt olika frågor och det är det absolut. Men jag brukar hävda att det handlar om infrastruktur i båda delarna. Och den kulturella infrastrukturen är otroligt viktig om man nu ska uppnå att man vill att så många som möjligt ska ha möjlighet att ta del av kulturen och också själva vara delaktiga i kulturen. Så på det sättet tycker jag att de hänger upp. Så var kommer ditt engagemang för kulturen ifrån? Ja, ifrån början. Jag har liksom inget jag spelar eller sjunger eller ingenting sånt. Jag har ingen konstnärlig bakgrund på det sättet. Däremot så har jag jobbat med folkbildningsfrågor och också varit engagerad i en länsteater hemma vid innan jag kom in i riksdagen. Så att mycket av det som inte minst studieförbunden jobbar med handlar ju just om det här att tillgängliggöra men också själv vara delaktig. Och hur mycket kulturen har påverkat möjligheten till demokrati, yttrandefrihet och människors möjlighet att växa som individer. Det är väl det jag har kommit in i utifrån folkbildningsaspekten egentligen. Att den här frågan att så många av oss ligger på så låga inkomster att 13 000 är genomsnittsnivån. Vad, från ditt perspektiv, vad kan man göra för att lösa den problematiken? Jag tror att man måste göra många olika saker. Vi pratar om det här med kulturskaparnas villkor som ser väldigt olika ut. Tittar vi tillbaka i tiden vad som har skett så har ju, det var någon annan som var inne på det här också, med konstnärsallianserna är ju en sån, eller scenkonstallianserna är ju en sånt resultat kan man säga av att vi faktiskt ser att det ser väldigt tufft ut för väldigt många inom scenkonsten eller konstnärsbranschen överhuvudtaget. Det är ju en del och att man faktiskt har gjort de satsningarna. Men sen handlar det också om vad är vi beredda att lägga för resurser till kultur på olika sätt. Vi pratar om den här individuella visningsersättningen som en del. Men det handlar ju också om kultursamverkansmodellen och där är ju också viktigt att se att det är inte bara den statliga nivån utan vi har ju tre nivåer, både den kommunala, regionala och den statliga nivån som måste prioritera att satsa på kulturverksamhet. Men sen handlar det också om att se till att man kan leva på sitt konstnärskap utifrån att man ska kunna sälja det man gör. Så det finns ju flera olika delar i det tycker jag. Så det så handlar det om att vad är det för förutsättningar vi skapar ifrån politiskt håll. Och det kan vi ju också göra genom att vi hjälper till. Jag menar, nu har vi till exempel ifrån regeringens sida satsat på det här med att hjälpa till utifrån exportstrategin. Alltså hur gör vi att svensk design hävdar sig mer ute i världen. Det kan vara ett sätt att se till. Men också in där då? Ja, det tycker jag absolut att man ska göra. Vi har Svenska institutet som jobbar runt om i världen för att också lyfta upp konstnärer på olika sätt. Vi har, vad var det jag tänkte på? Ja, men vi har pratat om det här med 1%-regeln som skapar arbetstillfällen för konstnärerna. Så att det finns ju många olika nivåer. Och jag tror att för mig som kulturpolitiker handlar det också dels att hitta ett stödsystem som fungerar på ett bra sätt. Men också att hjälpa till och se till att efterfrågan ökar på det som konstnärerna erbjuder. Och när vi nu ser hur samhällsbygget växer som bara den. Jag kommer själv från Göteborg och där byggs det som aldrig förr. Vi bygger både infrastruktur och bostäder. Och då är det ju viktigt att vi som politiker faktiskt är tydliga där. Och säger att ja, när vi nu bygger tunnlar i Göteborg. Hur får vi in konstnärerna? Inte efter att tunneln är färdig. Utan redan i inledningen när man startar bygget. När man bygger nya bostadsområden. Hur får vi in konstnärerna där? För det gör ju faktiskt att man skapar arbetstillfällen. Utan att det blir så där direkta pengar så direkt ifrån. Satsning på 1%-regeln har vi tydligt här. Ja. Den är ju jätteviktig i det här. Och där gäller det att inte bara vi, det är klart att vi skulle kunna säga så här, vi lagstiftar om 1%-regeln. Men jag skulle vilja hävda att
det är viktigt att vi pratar om den ute och ser till att oavsett vilken politisk nivå så ska man se vinningen med 1%-regeln. Inte att man ska känna sig tvingad till att göra det för att det är någon annan som talar om det, utan för att det ska se vad innebär det att vi använder oss av 1%-regeln och får in konstnärer tidigt. På socialdemokratiska kongressen nu så tog vi faktiskt beslut om att ta fram ett kulturprogram. Ja. Det ska bli spännande att ta del av. Vad tänker du att det ska innehålla och hur ska du kunna lyfta bild- och formkonstens villkor i det programmet? Ja, nu togs det beslutet förra veckan. Ja. Vi har inte riktigt formaliserat hur vi ska gå vidare. Men vi har pratat om bild- och formkonstens, så du har kanske hunnit tänka till vilka frågor och nämnt 1%-regeln. Ja. Men vad har du mer annat än det då? Som... Ja, men jag tycker jag ser väldigt mycket fram emot den utredning som nu Ann-Kristin Nykvist har fått i uppdrag att jobba med här fram till början av 2018. För att faktiskt alltså, verkligen få på fötterna vad är det för frågor som vi skulle kunna jobba vidare med. För den är ju ganska bred ändå. Eller det uppdraget det som hon har fått. Vad tänker du som socialdemokrat om den här socioekonomiska bakgrunden som styr så mycket vem som kan ägna sig åt det konstnärliga? Är det någonting som ni pratar om inom Socialdemokraterna? Ja, men absolut. Vi diskuterar mycket det här med snedrekrytering överhuvudtaget. Och där är det ju en sån fråga. Vilka är det som man möjliggör? Och dels handlar det väl om... Vad tänker du är viktigaste insatsen där? Jag tror att det finns många viktiga insatser. Dels handlar det om att faktiskt visa på de här utbildningsvägarna att gå. För de som är intresserade, men för de som kanske inte heller riktigt ser den vägen att utbilda sig inom det här. Men den första frågan man får som lärare på en konstskola, det är ju ja, men hur ska jag kunna försörja mig? Mm. Särskilt från de som kommer från en lite osäkrare bakgrund. Mm, mm. Ja, och jag ser ju det är ett problem för att det blir snedrekryteringar. Men också vems berättelser är det som berättas framöver. Mm. Och då måste vi ju få en mångfald. Och då handlar det naturligtvis om vad är det för villkor man går ut till. Mm. Och då är ju det här, då har vi ett jätteviktigt uppdrag att se hur kan vi stötta upp det. Och då tycker jag den här utredningen är en jätteviktig del. Samtidigt som de här rapporterna som ni också pekar på. Och då blir det också att se hur kan vi hjälpa till i nästa steg. För att man faktiskt ska ifrån samhällets sida ha ett intresse av och se nyttan och meningen med att faktiskt se till att till exempel bildkonstnärerna kommer in mycket, mycket mer och får uppdrag. Och det tror man kan göra på många olika sätt. Men sen har du naturligtvis ersättningssystem, alltså med stipendier, hur stämmer socialförsäkringarna ihop med det? Alltså det där är ju jätteviktiga delar. Jag tycker också en annan del, vi hade på utskottet idag en rapport från Myndigheten för kulturanalys. Och en viktig fråga som man lyfter där, det handlar ju också om utifrån demokrati- och yttrandefrihetsfrågan. Problemet med att fler och fler känner sig hotade som konstnärer. Och vi fick ju rapport om journalisternas situation häromdagen till exempel. Och det är ju ett allvarligt problem. När FN skriver en rapport om konstnärernas villkor över världen så visar man på det, men man visar också på dem. Vi kommer ändå tillbaka hela tiden till de ekonomiska villkoren, för då blir man också svagare i det här fallet. Eftersom konstnärernas ekonomiska situation är så pass utsatt som den är, så gör också konstnären svagare när den utsätts för hot eller hat. Mm. Så jag vill bara höra vad du tycker att konstnären ska få betalt när de arbetar med en utställning. Ja, det tycker jag absolut att de ska ha. Så ni är beredda på och hur skulle du och vilja det se till har att det sker? Vi har höjt IV-ersättningen. Jag tror att vi behöver göra ytterligare insatser där. Vi har skärpt MU-avtalet. Då tittar man ju också över. Från Kulturrådet har fått i uppdrag att titta på hur lever man upp till MU-avtalet runt om. Så det är klart att det resultatet kommer vi också att få använda och se. Behöver vi skärpa upp det ytterligare? Vi fick höra ett exempel på där Västra Götalandsregionen från politiskt håll avsatt ytterligare resurser för att man på de institutionerna som får resurser från Västra Götalandsregionen faktiskt också ska tillämpa MU-avtalet. Så det där är ju... Det där är ju självklart tycker jag. Mm. Men det handlar också om en bild som man har ibland. Inte inom... Men ni lyfter ju det här med kollektivavtalsliknande villkor i andra upphandlingsprocesser. Mm. Skulle ni kunna tänka er då att lyfta in det
även i den här. Det är ju en beställningsprocess då, mm. när en konstnär anlitas för en utställning. Ja, det, ja, om du frågar mig så här, ja, det skulle jag absolut kunna tänka mig att göra. Mm. Rakt besked. Vad tänker du om det här med att kunna stärka konstnärernas svaga förhandlingsposition? Behövs det? Eller hur gör man det? Ja, det tror jag absolut att man behöver göra. Men sen exakt hur den modellen skulle se ut, det är lite svårt att föra fram. Det vet jag inte riktigt. Men att villkora medel med att man måste följa avtalet skulle... Ja, det skulle kunna vara ett sätt. Absolut. Mm. Så är det. Så vad säger du om budgeten som kommer här i höst? Kommer det satsningar på bild- och formkonsten? Alltså vi har inte börjat förhandla budgeten ännu. Jag tittar på Niklas nu. Nej, men det har vi inte. Men vi som kulturpolitiker försöker väl alltid på olika sätt driva fram hur kan vi göra ytterligare satsningar i kulturbudgeten. Och den här regeringen har ju faktiskt ökat kulturbudgeten ganska rejält. Men... Vi vill göra ännu mer. Vi har gjort en del. Och dels har vi också de här 4 miljonerna, men vi har också satsat på det här vad heter det nu då? Kultursamverkansmodell. Konsthänder, så heter det. Tack. Har ju varit en del i en satsning. Men också jag tänker, du var ju delaktig i det här att det blev ett handlingsprogram som då togs när den här regeringen tillträdde. Mm. Så det kanske ligger det extra varmt om hjärtat att det verkligen skulle bli några större satsningar. Även 4 miljoner till IV är fint, men det är fortfarande väldigt lite jämfört med många andra satsningar. Man pratar hur mycket man satsade på de andra områdena samtidigt som man la då den här lilla, faktiskt i förhållandevis lilla potten på IV. Så... Men för det jag vill peka på är att IV är ju inte den enda ersättningen. Det är det jag menar. Det görs ju när man gör andra satsningar, både till kultursamverkansmodellen och till de här andra projekten, så genererar det ju arbetstillfällen för konstnärer. Det är egentligen det jag vill säga också. Och jag tror att den delen har ju också jättestor betydelse för konstnärerna att kunna leva på sitt konstnärskap. Men IV-ersättningen är ju också en del och där behöver vi väl ta med oss. Det är ju så i alla budgetförhandlingar, så måste vi hela tiden göra prioriteringar och se vad är det vi ska föra fram. Nu har Alice Bakunke sagt att det är bild- och formkonsten. Absolut. Så får man det inte nu, så när ska man, och vi har haft det här programmet, så får vi inte nu i den här sista budgeten, så när ska man någonsin få igenom någon satsning på bild- och formkonsten? Varför är det så svårt att få igenom satsningar på just bild- och formkonsten, tror du? Jag vågar faktiskt inte svara på det. Jag tror att man ändå ska vara medveten i att efter valet 2014 så var vi i ett läge där vi faktiskt hade stora underskott i statens finanser. Det låter ju jättetråkigt att säga så, men så är det ju faktiskt. Och där vi nu börjar se att vi har fått... Nu hörde vi faktiskt rapporterna om läget nu, så det var ju betydligt positivt. Ja, men så är det ju, absolut. Och det är klart att vi som riksdagspolitiker blir också glada när vi hör att prognoserna ser ut som de gör. Och då gör ju vi att vi förhoppningsvis hamnar i ett bättre förhandlingsläge och också kan få mer resurser till våra politikområde. För så blir det ju när man går in och diskuterar. Och det är klart att de här diskussionerna påverkar ju oss, både mig och Niklas, när vi går och sätter oss tillsammans. Man ser ju att teaterhusen och museer, de har sina stora institutioner där de är vana vid att ersätta. Så därför är det redan nu en starkare institution på det. Så att bildkonsten har mycket svagare struktur. Så någonstans måste ju någon våga bryta igenom det och göra den här strukturen måste ju ändras. Det måste ju likna teatersatsningarna. Det måste vara samma ekonomi kring en utställning som kring en teateruppsättning. Fast frågar du, för det är väl det som är, går du ut och frågar till exempel bara länsteatrar så ger de samma bild, att de tycker att de får för lite resurser. Men vi har ju faktiskt kronor på att det inte är så. Jag vill säga att ni har ju en jätteviktig roll som organisation att just ta fram de här rapporterna. Och det är ju precis som, jag menar, flera av oss som har varit här idag har ju också tagit till av dem och är medvetna om att situationen ser ut som den gör. Och det är också därför som regeringen har tagit fram den här handlingsplanen. Det är ju ett resultat av alla de här diskussionerna vi har haft innan. Och den utredningen som nu arbetar. Så att det är klart att det påverkar och det kommer vi också med oss i våra diskussioner. För om vi vill någonting med
bild- och formområdet så måste vi också vara beredda på att lägga mer resurser. Mm. Absolut. Men jag kan inte sitta här idag och tala om vad som kommer i budgeten i höst. Mm. För det är inte färdigförhandlat. Men du är beredd att begära kollektivavtalsliknande villkor för konstnärliga utställningar? Ja, men jag tar med mig de här frågorna också och ser hur vi kan driva på dem vidare. Kan vi köra ja och nej? Ja, det tycker jag. Vi tar några ja och nej-frågor om du ska med på det. Du har skyltarna där under. Vill Socialdemokraterna tillföra och öronmärka medel för medverkansersättning? Nej, alltså, jag är lite sådär för att öronmärka de pengarna, om jag ska vara riktigt ärlig. Men om man ställer krav samtidigt på en institution, då binda krav. Ni måste ändå kunna på något vis i er finansiering binda institutionerna via typ kollektivavtalsliknande. Ja, men så kan vi göra. Vi kan ställa krav på. Men det du ställer frågan är ju om vi ska avsätta speciella medel för. Mm. Men jag tycker att i den här handlingsplanen så har ju Kulturrådet fått i uppdrag att titta på hur lever man upp till MU-avtalet. Och då är ju det ett sätt att faktiskt peka på att är det så att man inte lever upp till det, ja, då är vi beredda till att skärpa upp det. Vi har ju ett MU-avtal. Vi har ett MU-avtal, men man kan faktiskt säga att man följer MU-avtalet och bara betalar ut. Så då behöver man också stärka själva MU-avtalet. Mm. Så antingen måste man på något vis binda upp att visa att man måste ersätta konstnärerna för sitt arbete. Eller också måste man helt enkelt ändra om MU-avtalet. Är du beredd då? Förhandla om MU-avtalet och göra det mer bindande och betala medverkansersättning. Ja, jag tror att vi behöver skärpa upp MU-avtalet helt enkelt. Men sen exakt hur det ska se ut, det är frågan. Men där har ju den här regeringen redan skärpt upp MU-avtalet gentemot Kulturrådet. Att man ska vara tydligare. Det finns en tydligare skrivning i förordningen. Nu kommer jag inte ihåg exakt hur den lyder, men det finns en tydligare skrivning i förordningen idag än vad det gjorde innan 2014. Det handlar om att man skulle ersätta också utländska konstnärer. Ja, det är mycket möjligt med det. Ja. Ja, jag kommer inte ihåg exakt hur lydelsen är, men jag vet att man har skärpt upp den. Vill ni till hösten satsa pengar på visningsersättningen? Ja. Det är ju samma där. Jag kan inte säga varken ja eller nej. Jag tycker att det här är ett viktigt område och vi kommer att jobba vidare i budgetdiskussionen. Mm. Hur ser du på konstnärsfonden som Niklas pratade om? Är du villig att jobba för den inför höstbudgeten? Jag tycker att det låter som en intressant tanke, men jag är inte villig att säga att jag helt ställer mig bakom konstruktionen. Vi som parti är lite tveksamma till det här med att ha punktskatt, för det är egentligen det handlar om då. Fast det är inte en skatt, det är en avgift. Ja. Det är inte en skatt. Men för att lägga det i en form. Vi har ju en tanke med att vi faktiskt säger att vi tar in pengar via skatteintäkter och sen så fördelar vi det ut ifrån stat, regional eller ifrån kommunens sida. Här skulle man i så fall hitta en helt annan finansieringsmodell för en viss konstart. Och jag är lite tveksam till den, om jag ska vara. Ja. Det fungerar bra i Norge. Och i Norge har man ju haft den sedan 48, eller vad är det? Det är väldigt långt tillbaka. Och därför tänker jag, då finns det en gammal struktur där. Medan vi skulle skapa en ny struktur i Sverige, som vi inte har. Här har vi en finansieringsmodell som säger att vi finansierar kulturen på liknande sätt. Och här skulle det bli på ett helt annat sätt. Och då finns det, tänker jag, då finns det också en risk att finns det något annat område inom kulturens område där man också skulle hitta den här lösningen. Vårt dilemma är att man säger nej till alla särlösningar om man säger att det är särlösningar. Men samtidigt så är det som en enda stor särlösning i och med att vi förväntas arbeta gratis för offentliga institutioner. Det är en väldigt särlösning. Men då gäller det att vi i så fall skärper till de andra delarna. Så att man inte ska behöva vara den där särlösningen. Och det måste vara ganska drastiska åtgärder, för det här har funnits väldigt länge, så det krävs modiga politiker för att agera nu. Mm. Ja, det är ju alltid så här tråkigt att peka på en utredning, men det är ju trots allt så att
nu har vi ändå en ny regering och en regering som har tagit de här frågorna på allvar och nu har tillsatt den här utredningen för att också få ordentligt med underlag. För så är det ju i politiken. Det kan ibland ta väldigt lång tid. För att vi vill också känna att när vi väl fattar besluten så ska vi ha så mycket bra underlag som möjligt. Det är frustrerande för er som är i verksamheten. Jag har full förståelse för det. Och därför gör vi ju ändå en del förändringar under tiden. Men det kanske är så att efter att den här utredningen kommer, att det, efter det kommer en större ja, en proposition utifrån de förslagen som ligger. Och där jag hoppas att man ska kunna omhänderta de frågorna som du lyft fram. Vi måste avrunda det hårt. Jag ska bara, du pratade väldigt varmt om procent offentlig gestaltning redan i start här. Så bara lite snabbt då, så tänker jag, du tänker kanske också att den här konstnärliga gestaltningarna borde vara del av gestaltad livsmiljö. Självklart. Att konsten går in där. Ja, den ska in tidigt i processerna. Ja, och den ska det in tycker in jag är här, jätteviktigt att lyfta in. Det som nu kommer att hamna på regeringens bord med gestaltad livsmiljö, att man lyfter in konsten. Och 1%-regeln för konstnärliga gestaltningar hör hemma där då också, ja. Förstås. Vad tycker du om det här med direktiv då för statliga verk och myndigheter? Om man, hur de ska hantera 1%-regeln? Ja, det tycker jag att det ska vara tydliga direktiv. Och tycker jag att staten borde ställa krav på konstnärliga gestaltningar i samband med investeringsstöd för att stimulera bostadsbyggandet? När man nu är igång med att stimulera så... Ja, det tycker jag. Ja, det var dem. Så, vad tar du nu med dig då? Vad är det första, om du skulle få satsa på någonting på bild- och formkonsten i kronor och ören, vad skulle du satsa på? Utifrån vad jag hör ifrån er så skulle jag satsa på IB-ersättningen. För det är det jag läser av ifrån era sida, att där ni vill att det ska komma mer resurser. Nu avtalet. IV-ersättningen är jätteviktig. IV-ersättningen är ett fungerande system som egentligen är ganska enkelt. Det handlar om att tillskjuta nivåer så att det blir jämförbart med biblioteksersättningen. MU-avtalet är att skapa en verklig förändring i en situation som är ohållbar. Och ska man komma in i IV-systemet så krävs det att du får ställa ut och att du kan vara aktiv i ditt konstnärskap. Och ska du kunna ha en utställning så behöver du få betalt för ditt arbete du utför i samband med det. Så att det är jätteviktigt. Så det ni säger är att prioritera MU-avtalet före IV? Eller ni säger satsa på båda? Satsa på båda. Jag förstår. Så, varmt tack. Tack.